Hej på dig, det är Hanna här igen. Idag igen, faktiskt. Idag så vill jag prata ännu mer om sälj. Jag vill prata ännu mer om att vi faktiskt redan är naturligt bra på att sälja. Alla av oss kan det här med sälj. Alla av oss har ju varit barn en gång i tiden. Och alla av oss har vi behövt övertyga våra föräldrar till att köpa de här sakerna till oss, att göra de här sakerna. Vi har försökt påverka våra kompisar till att gå med på vad vi ville att de skulle göra. Och när vi har hittat någonting som är bra, då försöker vi övertyga alla andra om att det här måste du också göra. Det här rör sig om allting från politiska partier till vilken sorts skor eller mat eller kost eller alla möjliga såna här olika tips och saker och ting som vi är helt övertygade om är de bästa som finns. Vi är naturligt bra på att sälja. Så ta den lilla biten av, hej Camilla, kul att se dig, du är definitivt naturligt bra på att sälja. Ta den här lilla biten när du tänker på att du har redan en säljare inom dig och sätt den här vid sidan av. Okay? Det andra jag vill att du ska fundera över nu. Hej Therese, tråkigt att du är med, jag tror du var på väg hem. Men bra att du är med, jag tycker det är så kul att ha dig med på dina lives, på mina lives. Så först och främst, det här som är du, som redan är den här fantastiskt naturliga säljaren som kunde tjata hål i huvudet på dina föräldrar att göra saker och ting. Övertyga dina kompisar, övertyga omvärlden, försöka liksom vända om folk till att göra som du gör. Therese ska åka till Finland, man vet aldrig var man hamnar när man är ute och flyger. Att du redan har den här biten inom dig som är bra på att sälja. Den sätter du åt sidan där. Och så vill jag att du tar fram den här andra tanken. På att någon som har sålt, hej Maria, någon som har sålt någonting till dig. Hur har de gjort för att sälja? Och att det kändes bra efteråt när du hade köpt den här saken. Vad var det som gjorde att det blev en sån bra och positiv upplevelse? Hur var försäljaren? Speciellt om det här var en telefonförsäljare eller internetförsäljare eller någonting som du köpte efter ett webbinar eller någonting som du köpte på ett sätt så som du själv säljer dina saker. Fundera över vad gjorde den här personen som gjorde att du köpte? Vem var de? Vad hade de för energi? Hur stod de? Hur pratade de? Vad skrev de i sina e-mails? Eller om du kan komma ihåg sista gången som du köpte någonting som var dyrare än vad du brukar köpa i vanliga fall. Sist du var och köpte en bil till exempel. Hur gjorde bilförsäljaren för att du skulle köpa den här bilen? Någonting som kändes, något som var dyrt. Hej Jana! Någonting som en positiv säljupplevelse för dig där du kan identifiera några av egenskaperna som försäljaren hade. Det är det jag är ute efter här. Vilka egenskaper har en bra försäljare? Skriv ner det på en lista. Jag ska ge dig några förslag. De är förmodligen har de lätt för att prata. Jag tror att de kan tänka ganska snabbt. De är med på, tjena Lisla. De är liksom med på hugget, de är med på noterna, de vet vad de ska säga. De har confidence. De kan förstå vad du har för problem. De lyssnar lyhört, de hör vad du har för problem och de hör vad du har för drömmar. Confidence är en genomgående känsla här till exempel. Att de är outgoing är också en sak som är ganska vanligt bland försäljare. De har lätt för att prata med folk, eller hur? Hej Karina! Hjälp mig gärna med fler egenskaper här som en bra försäljare har som du tycker. Så släng in såna här egenskaper som en bra försäljare har i kommentarerna. Därför att vad jag vill att du ska göra nu, det är helt enkelt att du ska plocka in de här egenskaperna och börja agera som om du själv var en sån person. När du behöver sälja, du har ett visst säljmål, du ska sälja vissa saker för si och så mycket pengar. Hur behöver du uppföra dig då? Du kan ju inte vara en sån här som gömmer sig bakom stängda dörrar, som är den här välbevarade hemligheten som är tyst som en mus eller stängd som en mussla eller vad man nu säger, liksom, som en clam som bara stänger munnen och aldrig pratar. Det går ju inte.
när du ska ut och sälja saker och ting. Så därför så, inte för att jag tror att just du är sån, men du behöver låna lite egenskaper från de som är riktigt bra på att sälja. Seriösa och glada, precis. Det är lite det där som jag pratar med confidence, eller hur Jana? De har confidence, de är glada. För mig är det här med energi någonting som smittar jättesnabbt. Som jag känner att någon är glad och lätt, och då blir jag väldigt inspirerad av det där själv och vill ha more of that liksom. Så skriv en lista på alla de här egenskaperna som du tycker att en bra försäljare behöver ha. Och vet med dig att ditt uppdrag är att ha de egenskaperna själv. Att plocka in dem som ett sätt att vara och verka i världen. Eftersom det är fullkomligen möjligt. Det är någonting som vi kör med inom NLP hela tiden. Vi är fria att vara precis som vi vill vara. Och då får du helt enkelt göra så att du känner in. Om du nu inte har confidence, hur tror du att det skulle kännas om du hade confidence? Therese uppdrag är att roa. Du är glad och du är rolig och du lättar upp. Det tycker jag är fenomenalt bra. Kör på det. Det är en vinnande koncept. Ett vinnande koncept för dig. Hur skulle du vara och hur skulle du uppföra dig om du hade confidence? Om vi kan börja med den här känslan av trygghet. Vad var det Jana sa? Du hade ett sånt bra seriös och glad. Att känna sig trygg i sig själv. Om vi börjar med Janas egenskaper på sälj där då till exempel. Hur skulle det kännas för dig om du tog dig själv, din produkt på allvar? Om du visste att den här var en värdefull sak. Hur skulle det se ut i din kropp? Hur skulle du föra dig? Vad skulle du prata om? Hur skulle du sälja den här saken? Du är glad, du har humor, din energi är uppåt. Hur känns det där? Ta det där med lite sån här future pacing. Ta det där för en spin. Tänk igenom hur det skulle vara om du hade en sån situation. Energifylld till bredden är Lissla när hon säljer. Så Lisslas din visualisering här får ju vara när du har en massa energi och du har confidence och du säljer. Och måla upp det här som en film i hjärnan som du ser och känner hur det skulle kännas att ha den här säkerheten, ha den här energin, vara så här seriös med dina saker och samtidigt glad för Janas del. Hur skulle det se ut i ditt liv om du var på det där viset? Om du kände det så i din kropp, hur skulle det kännas då? Och så kör du den här visualiseringen. Ja, men jag skulle känna mig så här. Jag skulle stå på det här viset. Min hållning skulle vara på ett helt annat sätt. Jag skulle kanske gestikulera lite mera. Eller på ett annat sätt till och med. Blicken skulle vara riktad uppåt istället för kanske ständigt neråt. Du kanske inte skulle gå så här. Utan du kanske skulle faktiskt sträcka på dig. Och vara stolt över vad du har. Och vara beredd på att synas här i världen. Liksom. Så det här är faktiskt en väldigt konkret uppgift som jag har för dig. Jag menar på allvar att du ska sätta dig och skriva ner alla egenskaperna som en riktigt bra försäljare har. Och ta med de här egenskaperna, den förmågan som du hade som litet barn när du skulle påverka och influera dina föräldrar till att göra som de vill. Ta med egenskaper som du redan har, men som du kanske har tryckt bort för det inte är okej att vara på det där viset. Ta med lite av det in i din perfekta försäljare och känn in, hur skulle det vara om du hade det där som ett sätt att vara och verka i världen? Hur skulle det kännas i din kropp då? Fundera på de där sakerna. Tack för alla hjärtan där Jana, jättekul att se. Och sen så slutar inte ditt uppdrag med att samla. Jag vet att du har energin Lissla. Jag har sett dina lives. Hur skulle det kännas för dig att samla in alla de här egenskaperna som ett sätt att vara och verka? Du har dem på pappret. Det tror jag inte ett ögonblick på, Lissla. Fråga din mamma vad hon har för uppfattning av dig som barn. Och sen så ska du få lov att ta de här egenskaperna, plocka in dem i kroppen och ta dem med ut på en dejt. Så när du har parkerat din bil, om du ska gå på ett fik eller vart du nu ska gå på dejt med din bästa försäljare, med din bästa inre försäljare. Så parkerar du bilen eller du ställer cykeln eller du känner att okej, här är fiket, nu öppnar jag dörren och just nu kliver jag in i mitt sätt att vara min bästa försäljare. Så är du inne på fiket och har helt plötsligt klivit in i din roll.
Spelar alltid partylistan innan presentationer och införsäljning. Precis, hög energi säljer, så det är en jättebra egenskap att ha och plocka in i sin bästa försäljare. Men nu när du har klivit in på fiket och redan är din bästa försäljare, hur beställer du då vad du ska ha och köpa? Småpratar du rent av med folk i kön? Pratar du med kassörskan? Liksom, är du lite mera om dig och kring dig än vad du brukar vara? Du kanske rent av skaffar dig nya vänner. Glowing, våga lysa, I love it Camilla. Precis så, precis så. Ta upp plats, äg. Alla såna här egenskaper ska in på listan av vem är du som din bästa försäljare. Och så när du har plockat in dem och klivit in på fiket och är den här försäljaren, då är du som att du är ett skådespel. Det är definitivt ett rollspel här. Att du är där som din bästa försäljare. Från den sekunden du kliver in på fiket tills du kliver ut. Och det där är första liksom provkörningen av din förmåga att kliva in i din försäljarroll. Och jag vet att i ett janteland som Sverige så ska man inte försöka vara någonting som man inte är. Man ska inte liksom, alla inten som man har. Men vill man sälja, och det vill man ha impact på andra, och det vill man. Har man någonting viktigt som ska genomföras i världen, och det har man, så får man lov att expandera sina bekvämlighetszoner och göra sådana här saker. Du får lära dig bli en bra försäljare, och det gör du genom att öva på det. Så ta det här nu, ta dina egenskaper som du skrev ner på ditt papper, plocka in dem, visualisera hur är du när du har alla de här egenskaperna. Och så går du på en dejt med dig själv som försäljaren på ett fik. Och när du nu ändå sitter på det där fiket med alla de där fenomenala säljegenskaperna, så kan du passa på att köra en live till exempel. Eller så skulle du kunna skriva lite social media-inlägg, eller skicka lite e-mails, eller ringa en klient. När du ändå sitter där och har försäljarhatten med alla egenskaperna på. Den som säljer som smör i solsken. De egenskaperna. Passa på då när du är där inne i din roll. Och det här med roller är ju någonting som vi har i hela resten av vårt liv ändå. Så det där är liksom inte att man går ut och fejkar någonting som man egentligen inte är. Utan vi har alla massor av olika roller. Jag är coach när jag är coach. Jag är mamma när jag är mamma. Fast mina barn säger mamma sluta vara coach. Men jag tycker i alla fall att jag är mamma när jag är med mina barn. Och jag är fru när jag är fru. Och jag är liksom vän när jag är vän. När jag är vän försöker jag låta bli att coacha och lyssna på lösningar och möjligheter hela tiden till exempel. Vi har alla olika roller som vi spelar. Olika hattar som vi tar på oss. Och det är precis likadant med det här med att kunna sälja. Det är bara ytterligare en hatt, det är bara ytterligare en roll som du som egenföretagare behöver ha i ditt företag. Så ta dig med ut på en date, plocka in egenskaperna, agera som om du redan hade det här sättet att vara. Framför allt med det här som jag pratar om med confidence, för det där är någonting som lyser igenom, och det där är vad jag ser att Camilla också pratar om här, det här med att vara påläst och kunnig om kunden. Kunden är den viktigaste personen. Helt rätt. Men det där kommer ju också. Du kan veta mer om kunden. Du kan känna in den här kunden om du också är confident i ditt erbjudande. Lyhörd och lyssna och confident i dig själv, ditt erbjudande. Du vet att du kan ha impact. Du vet att du kan hjälpa till. Så visst finns det vissa olika egenskaper, tricks, säljtricks, yes absolut, men det är ju bara dumt att inte använda oss av de här sakerna. I och med att jag vet att du har en ethical business, i och med att jag vet att du är här för du har viktiga saker som vi behöver ha i världen, så skäms jag inte ett dugg över att lära dig såna här sales tricks. Att tveka gör kunden tveksam. Du behöver inte ens tveka liksom, så att det märks på utsidan om du sitter där och är osäker på dig själv. Vi känner av allting sånt där. Vi känner av energi. Vi har våra liksom, sensors ute och vi vet precis vad som är på gång hos den här andra människan. Så ju oftare du har tagit din försäljare på en provtur, på en liksom,
test drive. Gå till fiket, agera som den här försäljaren. Gå till fiket och agera som den här bästa public speakern, eller vad det nu kan vara för någonting som du behöver öva in. Plocka med dig egenskaperna och vet att det där är bara sätt som du kan välja att vara och verka i världen. Det går, det är fullt möjligt och det är egentligen bara knäppt att inte använda sig av sådana här saker. Så det där är ditt uppdrag, och för att jag ska sätta lite extra eld i baken på dig så kommer jag säga att det här ska du göra under morgondagen. Du har 24 timmar på dig att gå på fik som din bästa försäljare och identifiera vilka egenskaper du behöver ha. Du behöver inte vara där länge, men bara det här mentala av att okej, så fort jag kliver in genom dörren på det här fiket så agerar jag som min bästa försäljare. Att bli en bra säljare måste man träna på, säger Camilla. Jag har gjort många presentationer hemma i köket för mina stackars barn och vänner. Övertygande kommer ju inifrån och ut, och det kommer med säkerheten i att du vet att du kan leverera. Du vet vad du har att sälja. Och sen så om du får invändningar och grejer från prospects, från dina kunder, så finns det också ytterligare en stor verktygslåda som vi kan börja ösa ur vad du kan säga för att få tillbaka dem dit du vill ha dem. Men jag tycker att vi börjar med det här med att utveckla egenskaperna som en bra försäljare behöver ha. Det är så jäkla viktigt att vi övar in den här rollen, för det är bara en roll, det är bara en skill. Du kan lära dig att bli en bra försäljare, och det roligaste av allt är att du har redan alla de här egenskaperna. Du vet precis hur man ska vara och verka och göra egentligen när man vill sälja. Men du gör det inte, för det ligger utanför, say it out loud, det ligger utanför din comfort zone, så därför gör du det inte. Men i och med att all den impact, all de pengarna, allt det där som du önskar ha i livet ligger utanför din comfort zone, om du inte redan har det, så är det banne mig så att du har fått en uppgift av mig. Inom 24 timmar tar du din bästa försäljare på fik och passa på och sälja lite, eller skriva upp lite säljande social media inlägg medan du ändå är där. Okej, då ska vi se om jag har missat någon kommentar. Så känns det faktiskt. Tveka egenskapsfack inte. Yes. Bra, jag tror jag har sett alla kommentarerna här. Så lovar du mig att du tänker gå ut och ta den här försäljaren på en dejt nu då? Kan jag få lite tummar upp? Yes, jag ska gå ut med försäljaren på en dejt. Och är du här och ger mig ingen tumme upp, så undrar jag varför, och vill ha det svaret i kommentaren också. Hjärtan, likes, tummar, perfekt. Ni är på hugget precis som vanligt, så vill jag absolut ha en lägesrapport. Hur kändes det att gå dit som försäljare? Pratade du med någon extra? Hände det någonting speciellt? Kommer du göra det igen? Alla sådana där saker vill jag så himla gärna veta. Ja, nu ska jag på fika. Yes, Jane, det är jättebra. Ut och fika med försäljaren. Och så ses vi imorgon, och då vill jag ha lägesrapporten. Okej? Ha det så bra. Hej då. Hej.